Först så vill jag säga tack till er som har anordnat här. Absolut, jättetrevligt att få komma in och se en liten annan del av utställning Sverige och det som jag är van vid annars. Annars är det mest museum och inomhus grejer. Och sen också thank you to Matt. I've seen that a lot of our presentations are going to overlap each other. Faktiskt. Jo, jag ska börja. Jag tänker berätta lite om vad vi håller på med och sådär och vem jag är och sådär. Och sen så även lite tekniktrender som vi ser såklart. Mycket följer då Mats grejer och överlag som ni kommer att höra sen vidare om appar och sånt. Lite tankar som jag tycker att ni ska ha med om ni är någonting ni funderar på och sådär. Så vi kör väl igång. Det där var Riksutställningen på Gotland. Jag vet inte om det är någon som har varit där. Det fina glashuset. Jesper Senare heter jag då och jag jobbar som utvecklingstekniker på Riksutställningar. Håller väl mest på nu för tiden mycket med LED-belysning och styrsystem och energieffektivisering kan man väl säga. Jag har varit hemskt mycket nu. Det är rätt mycket museum som håller på att bygga om och förnya sig och vill ha med det här in i sitt tänk såklart från första början. Och sen så utöver det så är det mycket interaktiva saker, utvecklar nya stationer och även vandringsbarhet i utställningar har jag rätt stort. Om man bygger, det är rätt vanligt nu, förut så byggde vi ju utställningar själva när vi producerade nere vid oss. Nu gör vi inte det utan nu är det mer en rådgivande roll som vi har fått på oss från regeringen sedan 2 år tillbaka och sånt där. Och då är det rätt många, då har de tagit pengar ifrån oss och lagt ut på museumen ut i Sverige på Länsmuseumen så att de ska producera de här stora utställningarna som vi gjorde förut och nå ut i landet. Så att då får vi ha en mer rådgivande roll. Det är bra. Är det inte dialekten så är det någonting annat. Så jag är från Gotland som ni har kanske. Och Riksutställningen ligger ju på Gotland. Vi flyttade dit 2007 i december och då flyttade jag med ner efter några år i Stockholm. Så är det så att ni inte hör vad jag säger eller funderar så får ni hojta. Och är det så att ni undrar någonting under presentationen så också upp med handen och fråga. Efterhand. Det är bara kul. Så. Och vad gör vi då? Vilka är vi i Riksutställningar? Är det någon här som känner till oss förut? Ja, ser jag det. Bra. Ja, vi är ju en myndighet som ligger direkt under Kulturdepartementet. Och vi har 3 ledord som vi arbetar mycket med. Spana, dela, utveckla. Som har blivit nu efter våra nya regleringsbrev. Liksom själva grundstrukturen kan man väl säga i Riksutställningar. Och spana, det vi menar med spana, det är till exempel att åka på mässor, seminarium, kika på internet efter nya grejer som händer. Vi har även reporter och sånt som liksom i utvecklingsdelar runt om i världen kan skriva artiklar och skicka hem till oss och sådär. Och delar då, så delar vi med oss utav det här, det är våran grej. Utan det som vi spanar, utvecklar och gör det som vi delar med oss utav, så det ska vara liksom till gang för hela Kultursverige på ett eller annat sätt. Och då har vi då nyhetsbrev bland annat, spana, och sen finns det ett som heter Spana Teknik som jag skriver mycket i, som är just specifikt för tekniken. Och sen så delar vi även med oss liksom på plats såklart, så här till exempel, av vad vi har spanat efter och sådär. Och sen har vi en del som heter Utveckla och där tar vi, jag kan säga så, det är rätt mycket bland annat konsumentelektronik. Det finns ju liksom inga i princip tekniska delar som är gjorda specifikt för museimiljö. I alla fall inte så mycket, och det som inte finns och det som är ofta använda i museimiljö idag, det är liksom konsumentprodukter och det håller inte riktigt måttet och det måste vidareutvecklas och det är liksom. Och sådär. Så mycket sånt håller vi på med och se om vi kan hitta nya
nya sätt för det, nya utvärderingsverktyg och vi, även en del vi utvecklar nya pedagogiska grejer. Så det är inte bara teknik utan det är allting. Det här är en bild från vårt utvecklingsrum som vi turnerar med som jag tror kommer på nästa bild. Där. Är det någon som har varit i det? Ja, vi ser. Jättebra. Ni känner till oss i alla fall. Det här är egentligen en lastbil som är från våran förre tid när vi höll på och turnerade runt med utställningar runt om i Sverige. Det var det här ett mobilt rum som man kunde veckla upp som blev, det blir 95 kvadratmeter inuti. Och sen så var det en mobil utställningsmiljö som man kunde liksom, liksom åka och visa rätt stora och bra utställningar i Jo eller mitt inne i Norrland eller någonting där det är små samhällen som inte har några egna museum eller utställningslokaler eller någonting sånt där. Så då var vi spridda, det var liksom en del av vårt uppdrag att sprida oss ut över hela landet. Men nu använder vi då det här istället som ett mobilt utbildningsrum där vi för tillfället så har vi kört omkring och haft workshop i teknik för att vidareutbilda både pedagoger och tekniker och grejer ute på museum och grejer. De har fått löde och byggt en liten digital graffiti-station som man kan koppla till en projektor och en som heter Tag Tool som man kan koppla till en projektor och en data. Och sen så kan man måla till exempel om man har, ja, nere i Lund så hade de gjort jätteroligt inför jul, hade teknikerna när de hade gjort klart den här så hade de tagit den på någon stor stenskulptur som sån här inte röra grej och sen projicerade på den och sen så hade ungarna fått rita en tomtemask och tomtegrejer och sådär. Så det går att göra jättemycket, vi kommer lite mer till det sen med just kring projektioner och sådana grejer. Men sen även så gör vi då föreläsningar och grejer, det finns skärmar och grejer så vi bjuder in vid varje stopp sådär. Olika föreläsare eller har workshops och sånt där. Så nu står det still, har varit på sitt sista ställe för i år och kommer att rulla ut nästa år igen så då får ni hålla lite utkik. Och såklart så måste vi ha med en bild från Gotland. Äntligen fick jag in den. Men till lite tankar kring ny teknik och hur den används och sådär. Och hur trenderna ser ut runt om i världen som jag spanar och kikar lite på. Och då tänkte jag börja med miljötänket och tillgängligheten som faktiskt, man märker att det börjar genomsyra rätt mycket runt om. Och man börjar lägga fokus på att ta med det redan från första början. Så man har med det hela tiden. Det är jättelätt att skaffa ny teknik och ny, det senaste, allting sådär. Så liksom glömmer man bort mycket av de här speciella tillgängligheten då inom det. Men, och det sker mycket ombyggnationer som jag sa förut även i Sverige och de vill gärna ha med såklart det här tänket och många har det, statliga museer har det i sitt regleringsbrev att de verkligen ska liksom tänka på det här från första början. Och då är det som sagt, ljuskällor är mycket nytt. Ni vet 2016 så börjar man att fasa ut halogenlamporna. Så har ni några tankar att köpa in ny belysning och grejer så har det i åtanke att det börjar liksom att fasas ut sånt här som är, ja, det är inte miljöfarligt men det är inte effektivt. Så den börjar, och glödlampan är ju redan borta som ni vet. Så 2016 börjar man med halogenlampor och då börjar man först med de här som man kallar för GU10-sockel som är 230 volts halogen. Sen så kommer det att gå åt andra håll. Det finns jättemycket jag skriver tillsammans med Ljushögskolan i Jönköping och Riksantikvarieämbetet har vi gjort ett kompendium som heter Förstudie om ljuskällor i museimiljö som är väl värt att läsa om ni ska ha några tankar kring det. Och sen även kring transporter och det som jag sa förut så har det varit mycket kring vandringsutställningar och det och då är transporterna kommer in som en miljöaspekt i det här och då är det att man gärna bygger moduler och sånt som är efter pallmått till exempel och vissa höjder så att man liksom enkelt kan få in det i en lastbil allting så man slipper åka med jättestora grejer som tar jättemycket transporter och sådana grejer. Flera språk, här har vi använt mycket RFID, NFC, RFID-tekniken har vi använt mycket kopplat direkt till mediaspelare så att man kan välja sitt språk direkt när man kommer in på ett museum till exempel. Eller man kan också välja lättläst, har vi gjort mycket för sådana som har
synskadade, sen så kan man liksom, då kan man välja sitt kort och sen så kan man gå, är det en tv-skärm så lägger man på sitt kort och får man text och bild liksom, eller språk kan man även få då på sitt hemspråk. Och väljer man lättliga så får man stora ordentliga bokstäver och så har man en lite synfyllare. Taktilitet är också viktigt då för sådana som är synskadade och viktigt överlag kan man säga. Det har varit en rätt stor trend att lång tid tillbaka att man inte ska röra och man får inte pillra och grejer hit och dit. Men nu börjar det nästan gå åt andra hållet. Nu är det nästan så här, rör gärna. Och det tycker jag är jättebra. Jag vet, det är liksom ett tänk så här, många gamla helikonservatorer så vill ju gärna spara de här grejerna som klart är kulturminnen och så. Men gärna, helst av allt skulle vi ha haft den i källaren, liksom aldrig kommit fram. Ingen ska få se det utan de ska veta att det fanns där. Men ingen ska få se det eller rör det eller någonting. Men det är ju ett kulturarv till hela svenska folket, hela världen, så det borde absolut fram. Sen materialval tycker jag är jätteviktigt och där har vi också en stor puck som vi bär med oss och köpa in och testa nya material, miljövänliga material. Försöka se till så att man inte använder cellplast och såna grejer när man bygger lösa utställningsväggar. Utan det har kommit fram bland annat svampmaterial som man använder istället för cellplast. Typ det som man äter, ni som är vegetarianer äter korn. Det kan man skumma i princip och göra som cellplast. Och sen använder man det när man bygger väggar då, som är lätta och sådär. Mycket roligt. Så, mobila enheter och appar är ju jättestort och det har ju Matt gått igenom lite och det kommer att komma mera under dagen såklart. Och någonting som vi arbetar och kikar mycket på, vi utvecklar inte några egna mjukvaror eller någonting utan vi kollar liksom mest på hur det används och sådär. Och det har ju pågått nu under några år och det eskalerar ju liksom, det händer nya grejer hela tiden med det här. Och när jag var på ACT i USA i Ohio för ett år sedan, det är alltså American Association of Science Centers, som har ett jättestort möte varje år. Där presenterade de mycket på Science Center i USA. De använde jättemycket appar och mobila handhållna apparater av alla dess slag som skolan hade köpt in och lånade ut. Och det finns, det kan ni få utav mig om ni vill, om ni mailar mig så kan ni få länkar, för det finns jättemånga gratis grejer liksom så här frog dissection, eller det finns även efter man köper ett mikroskop som är trådlöst och handhållet använder de mycket, så man kunde samarbeta två och två. En hade sin padda och den andra hade mikroskopet och sprang omkring ute i naturen och sen så gjorde man det liksom som ett spel fram och tillbaka, så man skulle leta efter vissa grejer, insekter med mikroskoper och den andra skulle ta en snapshot över padden och sådär. Det finns jättemycket, så de här Science Center i USA, de har liksom gjort portaler med gratis appar och sånt som man kan ladda ner och få använda. Det man ska tänka lite på när man arbetar, tycker jag, jag kommer att dra lite sådana grejer också, det är inte bara jättebra med all ny teknik, utan att det ni ska tänka på när man använder och gör mobila applikationer eller någonting som kräver sin egen mobiltelefon och sådana grejer, det är ju liksom att det är lätt att man selekterar bort en viss grupp av folk, vilket man måste ha i åtanke, så man liksom antingen köper och har och lånar ut i receptionen eller någonting så att alla som inte har råd att ha en smart telefon liksom även kan tillgodose sig de här grejerna. Och det finns ju, använder man kan köpa in iPods istället för iPhones, och iPods kan man ju inte ringa ifrån, men man kan ju låna ut dem och de funkar liksom på samma sätt. Och så där. Det som är skönt med det här när man använder det, personernas egna telefoner, det är att man slipper ha den här utlåningsgrejen såklart i receptionen eller någon som tar hand om det, utan det är självgående liksom. Men det är ju fantastiskt att det har hänt så mycket och att man kommer mycket. Och i de här då så kan man ju använda både NFC-grejen, tyvärr inte på iPad eller Apple som Matt sa. QR-koder har ni ju sett jättemycket. Augmented reality-appar finns det ju direkt i de här. Och jättemycket gratis grejer.
En annan sak som också bara kommer rätt mycket på museum och allmänna utställningar så här, det är digital signage som är, kan man väl säga, ett stort spektrum av informationsutbyte, eller hur man ska säga det, uppdatering på håll och så. Det kommer väl egentligen från första början från McDonald's och sådär, ni vet, nu vill byta sina menyer från frukostmeny till kvällsmeny och sådär och uppdatera från håll. Digital signage-appar kan man skaffa till iPads och det också, så då kan man placera ut dem i sina hållare runt om i lokalen och du kan uppdatera dem liksom inifrån ditt kontor. Du kan skaffa en fördjupningslager som jag pratade om, Matt var lite inne på det också, att man liksom istället för att ha vid ett verk till exempel jättemycket text med lite typsnitt så kan man liksom ha är gjort utav Pablo Picasso då och då och han levde där och sen ingenting mer. Sen vill man fördjupa sig så har man en knapp så kan man liksom läsa vidare så att man det är en allmän tendens att folk bara går förbi om det är för lite typsnitt och för mycket text och för mycket information så man ska kunna välja själv och då är de här verktygen jättebra till det, absolut. Oj, det börjar rinna iväg i tid. Samarbete, det hänger också ihop med handhållna paddar och sånt. Man kan liksom samarbeta interaktivt med liknande institutioner via Wi-Fi om de är kopplade liksom över nätet och så. Och det här är ett ställe i, jag tror det är Kina som har gjort det. Det är ju ett våtlandskap ungefär som det här faktiskt. Man placerar ut som motoriserade tubkikare i princip kan man säga ute i miljön så här på känsliga ställen. Som de har köpt några speciella kikare som är tysta och fick inte låta för mycket eller någonting sånt där. Men man kunde connecta till den här kameran då via sin padde och styra den. Tilta den fram och tillbaka så här. Och då kunde man även göra det från andra delar. De delade med sig, de hade något VN-museum. Jag tror det var i Sydamerika som man liksom kunde köra crossover så man kunde styra den här kameran från Sydamerika och tvärtom och såna grejer. Det är lite roligt, absolut tycker jag. Men det går ju även att koppla fast det skärmar såklart längs med ett tredäck eller en spång eller någonting sådär så man kan göra sådana här liknande installationer. Projektioner och skärmar är ju en stor del såklart. Nu vet jag inte om det syns så bra, det är rätt ljust här inne men det. Det man kan göra med projektioner är ju att förstärka och förbrida och förändra liksom föremål till naturliga föremål eller skulpturer, någonting som redan finns som jag pratar med tomterna eller att man kan rita, göra en tomtegubbe på någon jättekänd gammal marmorstaty eller någonting så, utan att man liksom gör någon skada på någonting. Och i Sverige där vi har mörkt rätt tidigt på året så här års och sådär och vill liksom förstärka och förlänga säsongen lite och kanske vill dra mer folk under en längre tid av året så är det en rätt bra grej där tycker jag. Och göra grejer här ute på träden, här ute eller i vassen eller någonting man kan projicera. Man kan bjuda in konstnärer som får göra sina verk ute i naturen och sen så liksom, ja, bara tryck på knappen så är det klart. Då är borta, jag behöver inte förstöra någonting. Och projektorerna börjar faktiskt bli billigare och billigare. Förut var det ju rätt dyrt, speciellt om man gjorde stora projektionsmappningar. Projektionsmappningar så här, som på stora byggnader, det är ju ändå rätt dyrt. Då måste man hyra in stora ljusstarka projektorer. Men för att göra grejer, små grejer utomhus och även inomhus och sådär så börjar projektorerna bli jäkligt billiga och det jag ska rekommendera idag om ni ska köpa någonting det är att skaffa en LED-projektor speciellt om det är inomhus eller någonstans där det är mörkt för de har blivit jättebra, du får en LED-projektor på 3000 ANSI, det är ungefär vad, lite mindre än den här ANSI-lumen, alltså ljusstyrka ut för runt 8-9000 kronor och då har du ingen lampbyte, du kan slå av på den hur som helst och bara fördelar i princip. Ska man gå över det i ljusstyrka då börjar det dra iväg i pengar. Ska det funka utomhus? Ja, på små verk liksom sådär. Annars måste du ha någon jätteljusstark. Om du ska göra som ett helt träd eller en hel fasad eller någonting då måste du ha större projektorer. Men projection mapping som det här, det var ju även använder man ju även
Det finns ett företag i Skåne som heter, faktiskt i Lund, som heter Ixagon, som gör programvaran till det här. Man måste ju ha en programvara till att göra såna här grejer. Ixagon, som har skollicenser och så här. Och då, de har ju liksom gjort versioner på det här som är jäkligt billigt, så det blir inga jättedyra grejer att skaffa. Till exempel den här jordgloben som Matt visade, den är gjord med projection mapping. Det är alltså man tar, man projicerar på den här jordgloben och sen tar man ut, man klippar ut halva den här jordgloben och så viker man ut den så på sin dataskärm så att det blir som en plan yta. Och sen kan du i princip dra en film från YouTube in i den ytan och den renderar om den själv så att den liksom får den här runda formen och allting. All sån här teknik börjar bli hemskt användarvänlig, så det är ingenting som man behöver vara så här jätterädd för, utan, och det börjar bli billigt, utan det som är dyrt nu för tiden, det är att göra innehåll överlag. Tekniken är billig, men innehållen är dyrt att göra. Och kan man då göra lite små grejer och sånt där själv, så vinner man jättemycket på det istället för att lämna iväg allting. Ja, det här är lite, jag har bara haft med lite förslag, eller lite, visa lite om det grejer. För att projicera på någonting så måste det ju vara någonting som reflekterar ljus såklart. Och här uppe projicerar man någonting som måste så kunna vara ett hologram, fast är det, men man projicerar på kall rök som rinner nerifrån från taket, som är i princip genomskinligt. Så det går att få göra mycket effekter. Och sån här förstärkt kartor på golvet, eller också så skaffar man via ett sånt där program då, så projicerar man med en projektor på en jätteyta men delar upp det i små bilder, och det klipper man ut i ett sånt där program också, väljer liksom vilken yta som ska belysas och inte, och ja, vilken film, det är bara att pussla in vilken film du vill ha på vilket ställe. Och efter det, här är en liten film, jag drar bara en jättekort, ni kan bara se, det här är en gammal artefakt eller sådär, men det är projection mapping, man kan liksom klipp ut och enkelt att projicera. Det är bara via en projektor som de har gjort det här. Hologram eller Pepper's Ghost Effect är någonting som börjar komma rätt mycket, man ser utomlands och sådär. Och hologram är väl i princip ingen som har lyckats framställa ett riktigt hologram. Det är en jättestor diskussion om det här på internet, vad som är hologram och vad som inte är hologram. Men det vanligaste ni ser och som finns att få tag i är någonting som kallas Pepper's Ghost Effect. Det är någonting som kom på 1930-talet från första början, som man använde gamla spökhus och gamla kyrkor. Och så. Det är alltså en reflektion av en bild som ni ser där uppe i. Besökaren ser genom den röda ramen och den gulgröna eller vad det är där. Det är liksom en yta med en reflektions, halvgenomskinlig film kan man väl säga, som reflekterar det som händer i det rummet bredvid. Och det här kan man köpa idag som små fasta montrar. Kostar runt 10 000 kronor. Med snedställd glasrute i, där man kan ställa i, ja, man kan lägga in modeller eller man kan lägga in någonting man vill visa, till exempel en blomma. Och sen så projicerar man, då lägger man bara in en bild på ett, om du ställer en blomma i en vas där inne, så lägger du in en liten videofilm med ett bi som snurrar runt. Som visar det. Då visas det på den här skylten och då ser det bit tredimensionellt ut och att det flyger runt den här blommen liksom, när man kollar från olika vinklar. Sånt är mycket idag och händer rätt mycket. Och det här är också Pepper Ghost Effect. Här man, det är några lodjur och några grejer. Det är ett gammalt diorama som man liksom har förnyat och lagt en sån rute framför eller en sån inne. Och sen så kan man animera djur och sånt där inne då. Jag vet inte om det var någon som har sett Tupac Shakur återuppstår ju på den här Coachella-festivalen. Det var ett Pepper Ghost Effect. Man har spänt en jättestor duk. Lägga på lager. Add layers, as Matt said. Augmented reality i olika former. Google Glasses är ett sånt. Det har stått mycket om i tidningen nu. Till exempel, man lägger på lager och information på att förstärka verkligheten på ett eller annat sätt. De här stationerna som står där uppe är från Singapore, har jag för mig. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men det är alltså en bildskärm som man styr ut i naturen och det sitter en kamera i den som känner av olika referenspunkter. Och när man kollar på det
så starta en film eller den lägga på ett lager eller den lägga en animerad djur eller vad som helst. Börja komma jättemycket och nu så när det här kom från första början med augmented reality var man ju tvungen att placera ut fula taggar nästan som QR-koder och såna grejer bara för att den skulle läsa av. Men nu så kan man i princip tagga vad som helst, alltså en fast bild, fast träd eller liksom, det går att göra jättemycket. Men för att det här ska bli bra och effektivt och allt det här så är det, håller jag absolut med det som jag sa, det krävs liksom någon typ av man ska få någonting tillbaka eller det som kallas för gamification, alltså det ska liksom vara någon typ av spel eller någon typ av belöning eller någon typ. Det blir liksom, det är rätt ofta man ser det här som att det är där bara för att tekniken finns där och sen så ger det absolut ingenting. Men även här så finns det ju faktiskt gratis program om man vill prova lite med någonting så innan man skaffar något dyrt så finns det gratis grejer. Och en webbkamera har man ju i eran data ofta och sådär. Så det finns, man kan prova sig fram rätt mycket själv. Interaktion. För många interaction eller interaktion eller interaktiva lösningar är för många ett skällsord nästan, kan man väl säga. De är jätterädda för det och det låter som att det ska vara jätteteknologiskt och jättehightech och allting. Men det behöver det inte vara, jag vill bara dra upp det. Utan det är bara en sån här gammal flanellograf i princip där barnen får vara med och sätta upp sina egna grejer och flytta omkring och så. Då interagerar man liksom med verket och sådär. Så tänk på det, man behöver inte vara livrädd för det och man får gärna backa många gånger istället för att köpa det mest tekniska och det mest svåra. En grej som jag skulle visa, som jag skulle tipsa om, det är en sån här leap motion grej som är där uppe i hörnet. En ny grej som har kommit ungefär som Microsoft Kinect, fast den här är mycket mer, den är så exakt, jag tror den är nästan 3 mm, eller den är nästan på 3 mm när i princip hur du rör dina händer, känner av dina knogar och allting. Och det finns, kostar 800 spänn någonting och det finns jättemycket gratis program så du kan, det är gratis att styra den här direkt som en datamus. Och den är jätteenkel att bygga in i princip på och förstörbar enligt sin design och sådär. Så det är någonting ni får gärna kika på den sen. Och där finns det gratis program att ladda ner liksom, så att den fungerar precis som din mus eller du kan dissekera människor och flytta käkben och allting och sådär. Det finns jättemycket gratis program redan nu som man kan dissekera grodor tror jag också. Eller Google Earth kan du spinna på jordgloben bara genom att göra så här med händerna i luften och grejer. Kik gärna på det. Vad heter det så? Leap Motion heter den. Jag kan skicka runt kartan. Börja få ont om till. En jättestor grej som är sprunget ifrån finanskrisen först och främst i USA är do it yourself och maker-rörelsen som växer jättestort där borta. Det är inte så stort i Sverige än och de har kört en del på Tekniska museet i Stockholm, bland annat här nerdcaféer och grejer som är en del i det här. Men i USA när man är där så är det jättestort, även i Afrika kör de sådana här makersphere och de kör det i England och övriga Europa, men Sverige ligger lite efter ännu faktiskt. Och bland annat någonting som har kommit från det där, det är den här makey-makey-delen som ni har här, som ni såg den här piano till trappen till exempel, kan man göra med en sån. Det är alltså som en handkontroll så du kan bara koppla vad som helst till den som leder så att du får göra det från marken och till fingret. Så du kan bygga ett piano och du kan spela på bananer eller blommor eller tulpaner eller någonting. Jätteenkelt. Och med den här open source-lösningen och maker-rörelsen då ska ju allting förenklas så jättemycket så att det blir så enkelt så att alla förstår det. Så Makey Makey och Little Bits är sådana grejer som om ni skulle vilja göra någon sån här typ av workshop med ungar och sådana grejer ni ska hålla koll på. Och det finns även mycket mer utöver det såklart.
ja, de här do it yourself rörelsen, jag har varit med på sån här i USA på Science Center där man har byggt svevare utav små nagelborstar och alltså det är grejer som kostar 10 kronor att göra någonting, men det ger ungarna jättemycket. Man gör förstoringsglas utav vatten, hela flaskbottnar och sånt där och sen går ut i naturen och kollar efter grejer. Och 3D-skrivare och scanner såklart till det. Börjar bli jättebilligt också. Vi har använt 3D-skrivare i vårt utvecklingsrum bland annat. Och scanner. Du får en 3D-skrivare för 10 000 kronor och en scanner idag för 10 000 kronor. Och då kan du i princip, ja, barnen själva eller besökarna skulle kunna få ta den här malen som är känd och var i vattnet här och sätta på sitt eget huvud och sen skriva ut det i plast i princip. Det är jätteenkelt. Och det man skriver ut med majsstärkelse, så det är helt miljövänligt. Och en annan grej som kommer att komma snart är den här 3D-pen som, man, alltså, som använder samma typ av plast som man kan skriva i fria luften. Som är billigt. Det är rätt roligt att ha om man ska ha någon workshop eller någon spåningsmöten eller någonting och kunna modellera direkt i luften. Nu har jag gått över tiden. Det här var min sista bild. Vad ska man satsa på i framtiden? Såklart. Det händer jättemycket tekniskt och nytt hela tiden och det är jättesvårt att veta. Det är som om man ska köpa en data personligen, den är liksom omodern efter ett halvår. Så jag rekommenderar nästan att man backar lite, köpa teknik som är beprövad så man slipper de här, tyvärr fungerar inte det här idag, den här stationen och det är de skyltarna ute i museumen. Och det kan man säga är en trend överlag, folk runt omkring har förstått det. Och det finns liksom inte så mycket pengar, i alla fall inte i svenska museum, som man har råd liksom att kasta ut och bara testa någonting, utan det måste vara lite beprövat. Men quadrocopter, sen det virtuella museet på nätet, vet jag inte, jag har varit snack om det länge, men det är sånt där, det blir ju riktigt inte någonting. Det är liksom inte samma grej som att gå och se på det inne, även fast man har försökt, och då har man satt sig jättemycket pengar i det, fast det liksom, det kommer aldrig igång. Ja, jag slutar där. Jag fick jaget på lite.